mindre snö om man säger typ i mars, april än vad det alltid har varit förut. Det var en jättetydlig förändring de senaste 10 åren. Just i år är det jättemycket snö, men det varierar ju liksom från år till år. Och jag hamnade liksom i ett privat läge där det blev liksom, vill jag bidra till det här? Att liksom mina barn inte kommer att fira påsk i Dalafjällen med snö och skidåkning som jag har gjort hela mitt liv. Och till slut hamnade jag liksom i ett läge. Och jag inser att det är så här superegocentriskt. För att det är klart att inte snö till påsk i Grövelsjön är mycket mindre grejer än att typ hela Bangladesh blir obeboeligt. Men för mig var det just det här privata. Varför alla dessa Det tippade över. Och Sara Skjuter, vad säger du då just om det här med att